Välkommen. Kolla vilken okro. Fullt på gräsplan, fullt på salområdet. Klockan är 20:10, det öppnar om 20 minuter. På när det smids. Imorgon och på måndag kan man faktiskt köra och prova på smider där. Så det är lite spännande. Och man är förtursmedan ligger, ja, titta på kartan där borta, men det ligger i den riktningen. Ni passerar den när ni går den här tipspromenaden jag pratade om. Ja, men det ser ut att kunna bli en fantastisk dag. Alldeles utmärkt. Svänga vad ni är.
Du har ju bra mark på igång på den här så. Ja, det går bra. Nej, du kan stå i mitten här tror jag. Far bara bak. Ska se. Ja, gör det. Och så vrider lite så här så att han kom hitåt med fronten. Så du får han rakt. Perfekt, det är bra där. Har du räknat? Nej, inte. Vi ska göra ett försök här. Det är mycket. Men kolla. Så här på loppet. Det är skit. Du vet, om du har en Audi drivlina, då måste du ha Audi fälgar också. Det här är en Quattro. Ganska speciell bil som bara är här.
tom fortfarande bilar. Vad heter du? Emil Röjen. Och du har en Volvo 940. Det är ingen full 740. Berätta om din bil. Ja, det är ju mitt klassmodell. Och då har vi de allra flesta bilar här idag är ju bensindrivna. Men det finns ju äldre bilar som var dieseldrivna också. Och Peugeot var ju tidigt ute och hade varit verkligen diesel. Hej Joakim. Berätta om din bil. Du har inte haft den så länge överstått. Nej, den här är ny för mig som är i höstas. Den här bilen hade ju ett tygtak. Det är en av de sakerna som är speciella med de allra första. Så det var också svårt att kanske. Ja, jag tänkte tygtak. Nej, men det går inte att hålla in. Så jag vill ha ett flästtak. Nytt rekord i besökare på bilar och personer, så att ja, bilar, det är klart över 600 utställande och ja, människor, det är ungefär 4000. Ja, så det är ju det här är ju en mer besökt efter än den tidigare rekordet som du också hade tillträdare, och det var ju 2019, det stämmer va? Exakt. Anders, jag tycker du och dina kamrater här gör ett fantastiskt arbete. Eller hur? Det är en sån vänlig stämning här, utom när jag ska dirigera upp bilarna här på rätt stopp. Men alla andra är vänliga. Så att, jag tycker vi har haft en fantastisk träff. Och tack alla ni som har kommit hit. Och ja, men därmed så avslutar vi väl verksamheten här på scenen, tycker jag. Ja, väl rätt nästa år. Tack så mycket.